Buongiorno. Buongiorno. Imagine all these hours they put in yes, to do this dress. A lot of hours. Det är inte bara tyg. Nej, det är inte bara paljetter. Och det är ett plagg. Det är inte ett märke. Det är en fest på Capri. Det är en fest på Capri. Fantastiskt, vilken rabatt, vilka blommor. Jaha, hur gammal är den där då? Ja, den här kan vara 1700-tal faktiskt. Oj då. Ja, där är det skotthål. Ja. Han missar ju faktiskt sidensvansen. Ja.